Hej på er! Den gröna cykeln. En film som får en att tänka efter, eller hur? Något som filmen tar upp är ju det här med olika regler. Speciellt regler som man inte förstår. Jag skulle vilja att ni funderar lite på det här med oskrivna regler som ni har runt omkring er. Varför finns de? När ni har diskuterat färdigt så kan ni göra en kort film om saker som bara är. Alltså något som ni tänker en oskriven regel och vad det innebär. Vajda i filmen, hon drömmer om att få en alldeles egen cykel. Har ni någon gång längtat efter något riktigt, riktigt mycket och kämpat för det? Gör en kort film om er dröm och om hur det gick. Lycka till!